Jag behöver ta en dusch. Det behöver vi alla. Först och främst, hej och välkomna till den femte upplagan av den digitala versionen av Stockholm Poker Marathon. Superkul att så många är här. Tysta nu. Blir de trötta, jag med. Vill ni veta vad? Stockholm Poker Marathon 2018 startar nu! Men det är liksom, det är så här, det är årets bäst kreativa dag. Man har något att se fram emot. Man kan planera. Och det är en utmaning. Alltid kul. Det känns lite farligt fräscht, så egentligen ska du fråga om 2 timmar, då kanske jag stupar, men just nu så känner jag mig otippat fräscht. Kommer du tillbaka nästa år? Nej, aldrig mer. Jo, ja. Varför ska jag inte komma tillbaka? Det här är en dum jämförelse. Men ändå. Om man pratar om folk som har varit med om någonting jättejobbigt, som till exempel föda barn, så direkt dagen efter säger man aldrig mer. Och sen går det en vecka, och så går det 2 månader, och sen så börjar man ändå med att man ska få igen. Oh,